som spelar för er. Vi kommer möta så här, det är underbart. Vi håller upp en Melodifestivalen två gånger. Och det var jävligt taskigt. Det är inte här en del som har svarat om året också. Nej. Och världen var på 600-talet och förändrade någon på 90. Jag vill bara visa er om kusten. Så var det upp en hyllning till en kvinna.